Hallå Fille. Ja. Ja, jag ska fixa lite chicken nuggets. Vill du ha lite chicken nuggets eller? Ja, jag har fullt hopp nu, men jag kan ha med mig två kukt just in case. Lägg dem på marken så kan jag ta dem. Nej, det kan inte. Kommer man inte göra så? Nej, för de blir smutsiga med chicken nuggets. Ska du äta dem? Tänk lite. Nej. Asså. Alltså, jag glömde. Där är bara en. Två. Nuggets. Gott. Kolla nu, kolla på mig. Wow. You just advanced a prayer level. Your prayer level is now 1 million.